fastighetsreglering del av Tuba 12.2, kolon 1, och det var här vi då ändrade i ärendebladet. Och det är alltså ett och ett halvt hektar mark bredvid det här kaféet, som vi ska säga till de som äger kaféet. Förvaltningens förslag till beslut är att kommunstyrelsen föreslår kommunfullmäktige att tillstyrka fastighetsregleringen mellan Tuvatorp 2, kolon 1, Vårgårda kommun och Tuvatorp 2, kolon 4, Elinor Krabbe och Raimond Brandt-Fredin. Ja. Jag lämnar ordet till Mattias Olsson. Ordförande, det här är ju en fastighetsreglering då till den fastigheten som ligger utefter, som vi sa, Chokladvägen. Ifrån en större fastighet som kommunen äger. Och nu kanske jag möjligtvis skulle göra något fel, men jag tror faktiskt att den här större fastigheten har kommit med till Vårgårda kommun vid kommunsammanslagningen redan då. Så att det är en reglering från den fastigheten som var med förmodligen från Bergstena socken på den tiden. Så gammalt är det, tror jag. Och jag tillstyrker då kommunstyrelsebeslut. Och vi har ju som sagt, som ordförande har sagt här, ändrat lite på fastighetsbeteckningen. Vi hade fel när vi var i kommunstyrelsen. Men det är alltså den nya formuleringen som är fullmäktiges förslag till beslut.